Tranås. Jag skulle kunna bo i Tranås om jag hade ett hus i Tranås. Med en tjej från Tranås som prydde en trädgård i Tranås. Jag skulle kunna bo i Tranås om jag kunde språket i Tranås. Och om hon lät sina lockar fladdra i den sovande vinden i Tranås. Bara då skulle jag kunna bo i Tranås. Johan Cameron.